Men skratta då! Inte. Vi ska försöka att inte skratta utmaningen. Perfekt klippta. Perfekt klippta. Ifall man klipper för sent så blir det bara och ifall man klipper för snabbt så blir det bara. Se, nu hörde inte ens att jag där. Det gäller att klippa exakt. För då blir det kul. Jag hoppas att jag klippte det rätt. För jag levererade perfekt. Det är en katt som heter Glass och sen Who's that Pokémon? It's Zapdos! It's Zapdos! Men det ska vara tidigare. Men jag skrattade, vilket betyder att det var ändå helt okej klippt. Eller så har jag låg standard för vad som är roligt klippt i ett skrik. Det finns ju den möjligheten också. Nej. Jag har förlorat. Ska jag gå då eller? Ja. Men Sammy. Snoot. Sammy. Snoot. Vad hände sen? Victor? Eller så här. Jag menar Tror att den dör? jag antar det. Att... Det är som att dra ur hjärnan på den. Det är som att jag skulle ta tag här och så. No! Det här är inte kul hörni. Nu ska vi ha ett nytt segment i den här videon som heter Joel drar Family Guy skämt och quotes. Det kommer bli roligt. Det kommer bli jätteroligt. Så här kommer ett Family Guy skämt. Okej, men tänk att det är en reklam för ett köpcenter typ. Eller en mall. Och så säger de så här. Har du kommit på det? Nej, det här är Family Guy. Welcome to the mall, säger de. Where you can eat very many foods, så här. And if you're in the mood for something more exotic, then try Hello's fuck, jag måste kolla. I guess that's what the Det fox bästa says. som... Boom! Boom! Det är inget bra för den bygger upp så länge. Det är inte så kul och sen så kommer det. You sure? You know this is strong, right? Is it working? Is it working? Jag vill testa det där. Sätt dig i den. Den är för liten. Rose? What are you doing, Rose? do you like the mud? Rose. What? Are you just gonna lay there? Come on. Oh, there we go. Are we gonna go take a bath? Oh my heavens. Look. You ready? Woo! Just don't run in. Ah! Den sprang in. Ju längre de är, desto bättre blir det. Just don't run in. Wait, stop. Look at her. Can I do it again? Nej, den var mer... Den var rolig, men den var inte så rolig. Det känns som att Victor, du ibland kommer att springa sådär till jobbet. Åh nej. Åh nej. Ja, du vet om det. Åh nej. De jonglerar. Ja. Ja. Jag tycker bara det är stressigt när folk håller på sig. Du kanske ska sjunga med en sång, då kanske du kan göra någon sång. En serenad. Men då ska du hålla på att ta livet av sig själva och kanske till och med mig.
Thanos. Alltså jag quotar inte Family Guy längre. Jag har lagt av med det gig. Nu ska jag göra en perfekt imitation av Thanos från Guardians of the Galaxy 1. När Thanos möter Ronan the Accuser. Accuser, vad är det för jävla namn? Han anklagar folk. Är en åklagare. Vi hoppar in i scenen och Ronan har just mördat Thanos trogne Chitaro-rådgivare. Men han slåss mot Thanos? Nej, han är i partnerskap med Thanos. Han försöker ta en konversation med Thanos, men hans rådgivare pratar för Thanos hela tiden och han är trött på det. Så det Ronan gör är att han bryter nacken av Chitari-ledaren. Och nu händer det då att Ronan frågar Thanos: I only ask that you take this matter serious. Då vänder sig Thanos om mot Ronan. Vänder han sig om eller vänder sig stolen om? Stolen vänder sig om. Det är första gången man ser Thanos. Det är första gången man ser Thanos, tror jag. Ja, men så är det nog. Eller är det Age of Ultron han säger no? Nej, det är efter. Ja, i alla fall. Just det utspelar sig i The Sanctuary, vilket är Dominion of Thanos. Är det Josh Brolin som gör rösten? Ja, så Ronan har då frågat alltså. Och då säger han så här: The only matter I do not take seriously, boy, is you. Your politics bore me. Your demeanor is that of a pouty child. And apparently, you have alienated my favorite daughter, Gamora. I shall honor our agreement, Kree, if you bring me the orb. But return to me again empty-handed, and I will bathe the Starways in blood. Och sen åker han iväg och så ler han. Hi. Det verkar inte vara på riktigt. Nej, det är alltid kul med djur ju. Nej men det är perfekt timing för alla djur. What's wrong, Bowen? Why did you poke the frog? jag har en groda på honom. Fy fan! Åh jävla fy fan! Jävlar, det är dramatiskt för mig! 1, 2, 3. Why are we still here? Just to suffer. Hon har missbedömt avståndet så grovt. Men det är barnet det är halvtaggat på att slå på pinjatan. Hon vill egentligen slå själv. Han kommer lite. Den kommer hoppa mot kameran. Undrar om den låter. Nej, det tror jag inte. Varför tror du att ingen är fake för? True Detective. Oh, you don't get to interrupt my drinking. Va? Do something that a possessed doll would do. Men skratta då för fan! Det här känns livsfarligt. Det är smart. Vad lyckades hon med det där? Nervöst skratt. Det här kommer äckligt. Det här tror jag kommer vara pissäckligt. Hur känner du för små kryp? Jag tycker de är äckliga. Nu kommer vi vinna. Det är popcorn. Alltså man ser att den ligger. Man, I still can't I got my umbrella, but I know I'm gonna get wet. And look up, our street is starting to flood. Jävlar. With great powers comes great yes. Great accusing. Nej, vi kör nästa. Nej! Nej, jag vill ha bara sallad.
Stackarn. Please get out. Men skratta då för fan! Min file. Ja, den dansar med skyltdocka. Det här Nej, var du också... Joel. När Joel insåg att han blev barnårskungen. Han första 2 gånger, han testar ju bara. Vad är det som hänt med mig? Han är rädd. Upptäcker sina krafter liksom. Jag testar igen. Och sen... Han har acceptans nu. Och nu ser man ilskan. Han nu va. Det var så här när du insåg att du hade the power. Tack så mycket för att ni tittade på videon. Hoppas att ni tyckte det var roligt. Glöm inte att gilla videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Hej hej! Hej då! Hej då!